Står det med Robert Berg efter 0-3 i Mariestad. Vad säger du om matchen? Nej, vi kommer inte alls upp i nivå och de får helt enkelt styra och ställa med oss. Och, ja, en dålig match helt enkelt. Ja, Tim är väl den enda som får godkänt idag, men vi släpper den här matchen. Och vad måste vi göra bättre på onsdag när vi möter Forshaga hemma? Ja, det är framförallt att bli noggrannare med det hårda jobbet och fortsätta med det här. Ja, vi nöjer oss där för idag.